tänker nu att här vill vi inte köra. Varför tror du? Vi åker åt fel håll. Då åker vi här så kommer... Meningen är att man kommer från andra hållet. Ja. Så åker man ner skitstökigt, åker lite grann. Sen är det avstökigt att ta sig upp. Ja, ja. Okej, okay, men då vänder vi upp här på kullen. Ja, bara. Jag tror det. Jag tänkte om jag... För nu när jag känner igen mig om man försöker åka upp här. Och kommer på slingan där borta. Bit och sen, för den är rätt rolig. Den är svår men rolig. Ja. Gick bra. Dude.